Tack så mycket för det, Linda. Vi har ju Fredrik Eriksson här idag och dukar upp till en fantastisk julmiddag så här dag för dag för doppardagen. Ja, men lite trerättersvarning blir det. Vi ska göra årets julsill. Ni ska få göra den, vilket är väldigt enkelt, viktigt med goda råvaror. En halstad lax med rödkål som tillhör julen. Smaksätta en lite, ingefära lite. Då pratar vi om det, hur mycket får man ändra julmaten, Steffo? Mm. Rätt lite. Ja. Kanske inte alls. Men vi provar lite grann. Ja. Och sen så blir det nybakade saffranskakor med lite konjaksgrädde som Steffo har tagit med en skvätt här. Och sen blir lite björnbärträ. Mm. Så här lite kvällen före julafton kanske. Åh, vad härligt. Just det. Vi ska också göra några snapsar som blir färdiga till jul. Mm. Faktiskt kan man göra dem på julaftonsmorgon också. Och... Vi håller på att tillreda en fantastisk julmiddag här med hjälp av Fredrik. Vi har årets julsill. Som jag ska börja med, eller? Ja, absolut. Jag gör en årets sill varje år, vilket blir en tradition. Så i år blev det en lite inspiration från gubbröran. Mm. Och då är det viktigt att man köper en bra inlagd sill. Den går eller köpa eller lägga in själv, självklart. Skurit upp den och sen så är det bara lite grovt krossade ägg. Och sen har du en majonnäs med en orökt kaviar. Mm. Kan du klicka ut den. Och sen har ju Steffo då sin favorit sprattus, ansjovisen. Och sen är det lite rödlök. På riktigt? Ja. Ja, vad roligt. Men du, varför måste den vara orökt? Blir en annan sälta i den? Ja, men precis. Lite tuffare. Jag tycker orökt kaviar passar väldigt bra om man ska laga mat med kaviaren. Sen finns det olika varumärken som man funkar också, självklart. Som kanske har den med till frukost. Jag fattar. Men det blir lite mer tryck i det hela. Så du kan köra på. Så det är ganska enkla liksom. Det är ganska trevligt som vi sa innan här att man ser sillen. Ibland får man ju de här sillrör när man liksom inte riktigt vet vad som gömmer sig bakom. Så. Vad gör du då? Jag har nu tagit det yttersta på en citron. Mm. Jag ska nämligen tipsa om hur man gör snapsar. Om man har glömt göra goda snapsar själv så kan man göra på det här sättet. Man tar yttersta skalet av citron. Man tar en ganska låg procenthaltig brännvin, 32. Jag tar brännvin special här, det är 32 volymprocent. Det räcker utmärkt. Jag ska göra två olika snapsar. Och det räcker med att man gör det på förmiddagen så är det jättegott på eftermiddagen. Citronskal. På julaftons morgon. Och så har man det klart till kvällen. Det är perfekt. Exakt. Och så drar man i lite honung bara. Så. Flytande honung måste det vara. Eller? Nej, det behöver inte. Men nu hade jag det. Och så skakar man runt så här, lock på kanon. Den andra... Ska jag köra den direkt? Det tycker jag. Först måste jag bara, Fredrik, har jag varit för snål eller för generös med kavian? Nej, men det där är trevligt. Sen kan man servera resten i en liten kopp vid sidan. Okej, okay. Så jag var lite snål alltså. Nej, men det är bra. Det finns inga fel. Nej, jag förstår. Det är bra. Sånt gillar jag. Det ska vara enkelt men gott. Två här är bara att ta färsk dill. Då får man en fantastisk snaps som dock bara håller en dag ungefär. För att färsk dill, det blir unket dagen efter. Men det är otroligt snyggt. Det är jättesnyggt. Ja. Och så tar man lite honung där också. Och sen är det klart. Det står några timmar så är det hur gott som helst. Men hur mycket honung då? Liksom, du räknar delar. Man kan väl inga mått. Utan nej, men ungefär. Ungefär så här mycket. 1, 2, 3. Okej. Okay. Så det är klart. Fast jag vet ju att dina snapsrecept finns också på köket.se. För vi har tvingat ur dig. Va? Gör de? Ja. På riktigt? Det är jag som har komponerat. Okej då. Ja, då står det väl någon mått där då. Antagligen. Ja, men det blir ganska snyggt, tycker du inte? Ja, men jättefint. Mm. Brukar du ge bort sån där julsnaps? Nej, jag gjorde förr. Okay. Det var en bra idé faktiskt. När du var lite yngre? När jag var lite mer kreativ och kom på grejer man skulle göra. Okay. Är du färdig? Nej, jag håller på här. Jag håller på att komponera. Vad gör du för något? Precis. Klassisk förrätt med klassiska smaker. Mm. Och ibland känner jag så här på julbordet är dill och peppar och kryddpeppar, de här svenska smaksätterna som är extremt viktiga. Men sen ibland får man ju vrida på att vi ska busa till lite kvällen innan julafton. Så gjorde vi rödkål, vilket tillhör julen. Klassiskt sett bara kokar in. Men det här har jag fräst tillsammans med fintärnaren Ingrid Marieäpplen. Lite rödlök. Vi ska vända ner lite apelsinfiléer. Sen har vi mycket strimlad färsk ingefära. Vi ska på lite soja. Mm. Men du, Fredrik, ingefära låter ju som en sån grej som har smugit sig in på julbordet. Ja, men den har ju smugit sig in. Men samtidigt så finns ju den då i rebensbjällorna. Så den har ju funnits där. Men då jobbar vi mer med torkad ingefära. Idag har vi en färsk ingefära. Ah.
Så jag kände att den här kolen får bli liksom ett lite minne från det svenska, men en liten touch av det moderna. För det har ju förts en debatt här i veckan. Vad får man göra med julmaten och inte? Vad kvalar in på ett julbord? Det är ganska intressant. Och jag är ju superklassisk, men samtidigt stänger jag inte helt dörren för nytt heller. Men det ska man inte göra. Titta, får jag godkänt på den här nu? Jättesnyggt. Tack. Mm. Till den här rödkålen så sotar vi lax där det halstrar. Riktigt varm panna, laxrygg. Och sen låter vi laxen ta generöst med färg. Alltså det nästan blir lite bränt kan man tycka, men sotad då. Så, varsågod Stefan. Hugg in. Mm. Och sen så lite färg på andra sidan. Vi har lite höjd på laxen. Och sen räcker det att vi drar ifrån pannan. Så får vi liksom som en laxrostbiff att nästan rå inuti. Och sen äter man den här ljumna. Men det får vi göra i nästa klipp då. Det här blir ett trevligt sätt att... Sa du klipp? Klipp. Ja, nästa klipp. Det är direkt sändning det här. Det är bildat från Sveriges Television. Det är ju inga klipp här. Oj, vilken god lax. Eller... Får vi börja? Får vi prova? Varsågod. Vilken god sill vi har gjort. Sprattus. Ja, men man känner på en gång att det måste vara en kvalitetssill förstås. När man... Ja, den, men de smakerna är ju väldigt traditionella. Mm. Lite knäckebröd till det är ganska snyggt. Man kan sätta ut det på ett fat och sen sitter man och småplockar lite grann. Steffos goda snaps till det. Och sen så kan man luta sig tillbaka på laxen. Ja. Sen blir det lite saftanskonga. Och som allt. Det här är ju snyggt för det är lite som... Biff Rydberg kontra pyttepanna, att man ser vad det är för grejer i. Ja, lite, men det krävs ju väldigt mycket av råvaran, men liksom just liksom, ju längre man håller på med sill, så att en bra inlagd sill, den måste man ju ha, den det är kanske favoriten, men sen utgår från den. Ett av dem skulle allting krämas och det skulle ge nya smaker och sillen skulle utvecklas, men det är ändå de här som jag tycker man vill ha. Men sen kan det vara skönt att kontra med någonting annan smakspegel också. Alltså så gott. Bra att du fick inspiration från gubbröran. Var kom den ifrån, Fredrik? Ja, men det förs ju en diskussion efter sommaren, Fredrik, vad ska vi göra för julsill? Och sen förs lite olika tankar ihop tillsammans med mitt kök då, och Hanna som är chef för sillen hos mig. Och sen så liksom växer det där fram och sen testar man. En del sillar har ju varit kvar i 10 år, en del sillar försvinner för de är bara tillräckligt bra för med ett. Men det här tror jag faktiskt är en sill som jag vill fortsätta med. Mm. Allt så var gott. På tal om gubbröra som är fantastiskt också där. Där brukar jag ibland spetsa gubbröran, Fredrik, med lite kumminbaserad snaps. En OP eller gammel norrlas. I själva gubbröran. Jaha, i den, bara lite grann. Få en touch av det. Jag lyfter den extra. Ja. Gubbröra är fantastiskt. Mm. Är det mycket kol i år på julbordet, Fredrik? Det är väldigt mycket kol över hela hösten, hela tiden. Egentligen har vi hållit på med den här grönkålen nu i flera år. Från att vi börjar med att bara garnera skinkan till att vi använder kol. Det finns kol på kruka idag. Brysselkål hade vi sist, så att det har ju stormat in, så att säga. Jag tycker kål är fantastiskt bra, dessutom ganska billig råvara. Men vi är ganska låsta vilka anrättningar vi gör liksom med kål. Så här bara, den här kommer faktiskt bli lite trevligare med den här lilla asiatiska touchen till och laxen. Åh, vad gott. Vi har snart delat på den här, du och jag, Stefan. Ja, det har vi gjort. Men du doftar redan, så har du citrustonen. Ja, doftar så gott. Den där. Ja, det kommer. Ja. Härligt. Ja. Och när Johan Munter förstås är här, det ska ju handla. Ska bra. Ska vi gå pank på laxrätten eller ska vi berätta om det här igen som var så gott? Ja, men vi kan väl repetera för det som här. Som du gjorde. Ja, precis. Mm. Fredrik, du inspirerades av gubbröra. Ja. Och komponerade årets sill. Absolut, och den är ju inlagda sillen, sen är det fin ansjovisfilé, det är lite krossat ägg och sen så gör man majonnäs och sen vänder man ner orökt kaviar, hackad rödlök och lite färska kryddor på toppen. Busenkelt! Och inte liksom veva ner det så mycket utan man ser råvarorna lite snyggt. Bara gör en sån som en liten förrätt ikväll, Steffos goda snapsar och sen blir det en lax och sen blir det ju en saffranskaka utan saffran. För då kommer jag på mig själv att ja, det står ju saffran högst upp i rubriken fast det finns ju inget saffran i kakan. Så kan det gå. Men nu har vi lagt till den, men jag tror att det kommer funka ändå. Men här har vi då den sotade laxen. Det finns en variant som är lite utan matlagningsyoghurt. Tackar, och där tackar. Ligger den. Och då gjorde vi rödkålen, fräste den, Ingrid Marieäpple, rödlök, mycket strimlad färsk ingefära, lite raspat apelsinskal och lite apelsinfilé. Så man får den här, ja men lite, vi pratar om ingefäran, tillhör julbordet inte? Jo, men till rebenspelarna så det finns en stor. Sen har vi en liten dash med soja också som får den här lilla liksom fräschören.
Men sen när vi går in på julafton, då är det ju dill och pepparrot och senap och liksom bara svenskt. Men det är en intressant diskussion det där. Om en maträtt heter någonting och så utvecklar man den. Vid något tillfälle så upphör den ju att vara den maträtten. Ja. Det är något annat. Ja. Därför tyckte jag var lite tveksam idag till exempel till Janssons frestelse med grönkål i. Ja. För det är något annat. Det kan vara jättegott, ja. Men det kanske inte är Janssons frestelse. Nej. Vad tycker du? Nej, men det här är ju en gränsdragning. Du berättar själv om en jullunch som har varit där man tar klassiska rätter och utvecklat dem och vrider dem. Liksom. Men samtidigt behåller man råvarorna så tycker jag nog att... Vi pratar ju också om att det krävs rätt mycket presentation. Då. Hur tänkte man liksom för att nå fram? Sen, då kan det ju bli fantastiskt. Ja, men det finns ju liksom vissa regler ändå. Mm. Men liksom det... Mm. Ja. Men tänk om allting alltid var som det alltid har varit. Det vore inte så kul, Steffo. Nej, men det är kul inte, med lite. Det är ju inte alternativet, det är ju bara benämningen ja, av ja. Det. Om en cykel lite. Plötsligt får motor och vingar och flyger, är det då en cykel? Det är en cykel med vingar. Fredrik, den här laxen har ju en fantastisk yta. Du visade tidigare, kan du bara berätta vad du har gjort sotad, med den? Sotad, lite inspiration från sotare, alltså strömmingen som man steker i het panna. Nästan går upp till att bli lite bränd karaktär. Och sen så bara vänder den och låter den gå sakta, dra av pannan så att man får den här glasiga, råa kärnan. Sen får man ju avgöra själv då hur rå man vill ha den. Jag brukar säga det nya generationen som har växt upp med sushi som vardagsmat, de klarar ju av den. Äldre vill ha lite mer oeldan. Mm. Men laxen klarar jag definitivt av. Jag tycker att det här har varit en ganska bra start liksom på julen. Mm. Det är otroligt gott. Ska vi också snabbt upprepa de här paniksnapsarna? De kan man göra på julaftons förmiddagen, så är de färdiga på eftermiddagen och det går jättesnabbt. Man tar en brännvinsspecial, det är bara 32 volymprocent, vilket förhöjer smakerna. I den ena så är det bara citron, yttersta gula delen på citronen som man river av, lite honung i, that's it. Och den andra är bara färsk dill och lite honung i. Det blir fantastiskt gott till alla sillar där. Och det enda är att den där kan man inte spara på, för den blir unken redan efter... Hur länge håller den? Efter två dagar är den odrickbar. Okay. Efter en dag, tveksamt. Så det är fräschören. Mm. Ja, det var det. Bra tips. Så, och sen har jag bakat då saffranskaka utan saffran. Men det har vi lagt till nu i receptpunkt nu. En ganska enkel variant på sockerkaksmet med mandelmjöl. Och sen är det lite hasselnötter, mandel och russin. Bakat av med lite mandelmjöl på toppen. Och sen ska de serveras nygräddade ljumna med saffran. Till det så tar man liksom... Jag tycker det är gott med de här hemkokta sylterna som man tar fram till jul. Och sen ska det vara vispad grädde med. Ja, vi smaksätter lite grann. Bara en liten skvätt... konjak. Jaha, så blir det konjaksgrädde. Det går med, om man tar calvados blir det calvadosgrädde. Men det här är ganska kul, för att förr i tiden var ju mycket sån här punschgrädde, konjaksgrädde. Mm. Men det finns en liten reto tillbaka på det där. Det får inte vara, jag brukar säga egentligen vill jag ha spriten i glaset till maten. Men det här finns en liten charm i att ha den här lite julet. Och konjak ska man ju dricka på julen, tycker jag. Det är gott. Men Fredrik, du har ju bara den här julen varit uppe i nästan 12 000 nu, personer som du har serverat julen. Varsågod. Tack snälla. Är det många av dem som kommer att tycka att man ändrar för mycket, eller varför har ni så mycket kol i år och så där? Får du mycket feedback så att säga på julmaten? Ja, men vi har ju koncentrerat oss på att vara ganska klassiska, men sen ta in grönsaker när vi har pratat om i flera år nu att vi vill ha mera grönt. Så där kanske man gör nya anrättningar. Men klart att vi summerar nu och ser... Vad var efterfrågan? Liksom, rena rostade grönsaker och sånt till den ganska kraftiga julmaten. Det kommer definitivt vara kvar. Men sen är det då liksom, ska vi blanda in andra kulturer i svenska julbordet? Jag tycker egentligen det finns inget regelverk, utan det är upp till varje restauratör eller kock. Liksom. Man kan inte stänga dörrarna, men julen är ju klassisk. Liksom, så. Men sen så får man liksom bolla in. Jag tror en sån här anrättning ikväll kan vara ganska lagom. Liksom, för att det blir ändå så efter 2-3 dagar med de här lite rester i kylskåpet. Man är ganska klar. Och jag brukar känna efter julen, då vill man ha ny fräsch mat. Precis, och det behöver inte vara råvarorna man är klar med, utan det är smakerna. För det här där du har lite mer asiatisk touch. Ja. Chilin och vi hade ingefäran. Funkar ju utmärkt till den sotade laxen. Vad tyckte du om saffrans utan saffran? Ja, jag kan ju inte äta, jag är superallergisk. Men hur var den? Ja, visst, den var jättegod. Ja.
Det ser jättegott ut. Brukar du ofta göra i portionsformar när du gör desserter? Precis, det här är en liten brûléform. Mm. Men det är ganska trevligt att man får den här. Och framförallt är det liksom, man kan äta många olika typer av desserter. Men nygräddad kaka i alla former, det är en sån personlig favorit. Och sen bara god grädde, liksom sylt som man kanske har plockat bären själv på sommaren. Liksom. Det är gott. Men just den här ljumna, nya smakerna. Liksom. Mm. Ja. Ha. Ja, vi har hunnit med mycket. Det har vi ju verkligen gjort. Vi har ju välkomnat Petra Mede in i TV4-familjen. Mm. Hon verkar vara nöjd. Hon verkar vara väldigt nöjd och glad över att få vara en del av vår fina familj. Du sticker på julfirande nu, Fredrik, eller hur? Jag ska servera 250 julbord till, sen stänger vi butiken ikväll. Sen ska jag åka upp igen. Men du är inte här på julafton, det var dit jag ville komma. Nej, jag åker till Dalarna, till Romme. Jag fattar. Jag är här på julafton och sänder direkt. Ja, du tillsammans med Jenny Strömsen. Jag åker till Åre imorgon. Gör det. Ja, till härligt. Min familj. Jag längtar. Jag ska göra lätt den här sillen på julafton. Den var och snö god. Finns det där också. Snö och några minusgrader. Ett råd. Ja. Kör försiktigt. Jag lovar. Ta med grönkålen också. Den här ska jag, precis. Ja. Titta vad fin. Här fick jag ta Fredrik i julklapp. För att ni tittade idag då, och vi hoppas att vi ses på julafton. Och kolla på Jenny imorgon också. Ja, missa inte det. Hur ska du gå då?